Hejsan, i dagens video kommer jag att visa hur man själv kan göra ett peel-off-nagellack, eller vad man ska kalla det. Och det här är då sånt som man kan sätta runt sina naglar och sen när det torkar så är det bara att dra bort det. Och det är verkligen superenkelt att göra det själv hemma och man behöver inte alls många saker. Det man behöver först är en flaska och jag använder en gammal nagellacksflaska som jag har tvättat ur med borttagningsmedel. Man kan också använda en liten burk, men då får man ju ingen pensel. Men då kan man använda till exempel en glasspinne eller något annat att sätta det runt naglarna. Men det enklaste är att ta en gammal nagellacksflaska. Sen behöver man också en ljushållare eller någon annan liten bunke eller skål man inte är rädd om, för den kommer ju att förstöras av limmet. Och sen gör jag som att den blir en trattformad del på den så att det ska bli lättare att hälla i det här peel-off-grejen i flaskan sen. Men det första jag gör är att jag fyller den med vatten och häller i vatten i flaskan. Och det ska bli ungefär en tredjedel, men det är ganska svårt att mäta upp så man får hälla i ganska mycket vatten och sen kan man hälla ut så att det blir ungefär en tredjedel fyllt med vatten. Och efter det så fyller jag den här koppen med lim och jag använder Eddie Keeper lim som är bara helt vanligt rinnande vitt lim som torkar genomskinligt. Man kan säkert använda vilket lim som helst som är ungefär som det här. Och sen lägger jag i akrylfärg för att det här ska få en färg. Man behöver inte alls lägga till det, men då kommer det att torka helt genomskinligt och då är det väldigt svårt att se var det är. Jag valde dock inte den bästa färgen, för när det här torkade så syntes det inte heller så bra, men det syntes i alla fall bättre än om jag inte skulle ha satt in någon färg alls. Och det ser snyggt ut i flaskan, så ja, det var ganska bra ändå. Så då är det bara att blanda tills sin färg har blandats ut helt och sen får man börja tömma i det här i flaskan. Och det är faktiskt lite klurigt, för ibland så blir det som luftbubblor så att det inte vill rinna ner, men då får man ta till exempel en tandpetare och försöka peta hål i luftbubblan så att det börjar rinna ner igen. Och jag gjorde lite för lite så jag fick göra en gång till och fylla på lite mera. Men det kan man ju anpassa, min flaska var ganska stor så därför behövde jag ganska mycket. Och sen när man har fyllt sin flaska så är det viktigt att man torkar av den här korken, för annars så kommer ju, ja, när man ska göra på korken kommer den ju att fastna på det här. Så det är viktigt att man torkar av allting som hamnar utanför. Och sen är det bara att skruva på locket och att skaka flaskan så att vattnet och det här limblandningen blandas. Och sen borde man ha någonting som ser ut, ja, ungefär så här. Och för att använda det här så målar man det runt sina naglar och sen får man låta det torka. Och det är det här som kan vara bra att ha en pensel till, för då är det lättare att komma närmare och göra det lite mer exakt än om man använder det, till exempel en glasspinne. Ja, och sen måste man låta det torka innan man kan dra bort det och det kan ta en liten stund. Men det är verkligen mycket lättare att bara dra bort det här än att börja använda massa aceton när man ska få bort nagellacket som hamnar på sidan. Så sen som ni ser så syns det väldigt tydligt när det är torrt och då är det bara att börja pilla bort det. Och det här funkar verkligen superbra, det här funkar bättre än en del såna här som jag har köpt. Så jag rekommenderar verkligen att man kan göra sitt eget om man inte har något eller om man inte vill köpa. Så ja, så här gjorde man då alltså sitt eget peel-off-nagellack. Och man kan säkert testa använda det här som baslack också och bara så här dra bort naglarna sen, men jag vet inte riktigt hur bra det funkar, men det funkar i alla fall att sätta runt naglarna så att det blir enkelt att städa upp runt naglarna sen. Så ja, hejdå!